problemet med att komma ner den här springan som den är ju liksom bara, vad kan det vara, 2 centimeter eller något sånt där. Och det går liksom inte att komma ner dit och slipa. Så jag köpte en sån här roterande stålborste. Och jag tänkte jag skulle förlänga den. Och sen så har jag inget skruvstycke så jag spände fast den här den roterande stålborsten här med ett plattjärn och sen en skruvstäng uppe på. Och så ska vi se om jag kan gänga den där. Jag har bara ett gängsnitt men jag har inget gäng. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Slag, gäng. Jag har en sån här svetstång. Så har jag en sån här lång mutter. Jag tänkte skruva på det. Och så har jag en sån här gängstång. Nu är det bara M6. Så vi får se hur bra den håller. Så då har vi en riktigt lång stålborste som vi kan köra i borrmaskinen. Så är det testing. Jag satt på den här på borrmaskinen och jag tänker att jag ska... När den funkar ovanligt väl, den där roterande stålborsten på en M6 gängstång. Nu vet jag inte riktigt om detta är lösningen på detta. Men jag har den sista biten av botten här som jag tänkte jag skulle få ut. Och jag tänkte såga ut ifall det går. Med min fogsvans. Jag tror inte den duger så mycket till. Men det känns faktiskt som om att det skulle funka. Det är onekligen en bit kvar. Jag tror fasen att det sitter mer plåt där inne. Men då tror jag liksom också att det får sitta kvar där.
Nu har jag varit och hämtat en tång här. Nu har jag fått av igen. Det här kom eländet ut. Men det var ju inte plåt som jag trodde. Utan det är ju bara glasfiber. Och det är bara glasfiber utan polyester. Om du så är en glasfiber. Jag vet inte fasen vad det är för något. Jag kan säga så här mycket att när vi köpte båten för 2 år sedan så hade jag inte den blekaste aningen om att jag skulle sitta och pilla ut sånt här. Den varmaste sommardagen 2021. Men även om jag visste så hade jag säkert köpt båten i alla fall. Nu har vi rengjort och slipat och borstat så mycket vi har kunnat göra här nere. Och sen så har jag över de här bultarna, där har jag plastat in en klack som är ungefär, jag vet inte vad är den, 3 cm hög skulle jag tro. Den borde synas där. Sen så har vi sågat till ett antal sådana här plywood skivor eller vad vi nu ska kalla dem för. Som då passar här nere. Och vi har lagt dit 2 stycken. Och de ligger då i epoxy. Och ja, varför gör vi då detta? Jag vet inte om man har sett våra tidigare avsnitt. Så är det ett avsnitt där vi håller på och ska epoxybehandla botten utvändigt. Och där vi visar på, om man säger att vi hade ett hål rätt upp i kölen. Om man säger längst akterut. Och jag vet inte, det där är, vad kan det vara, om man säger botten på kölen. Jag skulle kunna tänka mig att det är ungefär 20 mm plast eller något sånt där. Sen är det inte så mycket mera. Och jag skulle nog vilja göra det där lite starkare. Det är en av anledningarna till att jag liksom vill bygga upp här nere i botten på kölen, där längst akteröver. I de andra facken, där har vi ju, om man säger, där ligger ju bly och så här, så de blir ju ganska stumma i sig. Men här är det liksom helt tomt. Jag tänker använda det här utrymmet till lagervatten. Eller sånt vatten, om man säger, som liksom bildas i båten, kondens och så vidare. Att det liksom ska ledas bak hit till under motorn. Och även om man säger sån här, jag menar den dagen det är någon kylvattenslang som springer läck eller något sånt här, så är det liksom, så är det ner dit det kommer. Så länspumpar och det här, det ska liksom vara stationerade här under. Det är 2 anledningarna. Till att jag förstärka botten på kölen här längst akteröver. Och sen att få upp botten på det här utrymmet för slagvatten. Plywood, det är utav den gamla inredningen som vi har sågat ner och slipat av. Så de tänker jag lamellimma där nere i botten. Det här är sista plywoodbiten. Så har vi stoppat i 21 stycken. Och de har fått ett sånt här lager med förtjockad epoxy. Jag har bara penslat på. Och så är de lagda på varandra. Och detta är den sista.
ha en pinne här till. Så då. Ser det ut så här. Och så har vi kommit upp ungefär 20 centimeter. Och så den här springan som är där, jag vet inte vad är det. 1 centimeter som max. Och den tänker jag nu ta och blanda till epoxy med sand utifrån det här experimenten som jag har gjort. Och så tänker jag bara hälla ner det där. Så det är nästa punkt på programmet. Ja, det går ju mer. Men det sjunker ner ganska bra. Ja, det är bara att göra en blandning till. Det här känns bra. Men det finns ingen risk att den där epoxin expanderar utåt sidan, bara uppåt. Den expanderar ingenstans. Den håller samma volym. Det gör det. Ja.